Det funkar om det inte flyger för högt. Ja, du ger dig inte ut i det här vädret utan torrdräkt riktigt. Fina kanoter den här med alla lysen. Här är det glada människor, i glada kajaker. Det är vid Vinterviken. Så, ja, vi kan väl spana, det är väl is. Jaha, ja, men då. Ja, precis. Ska vi köra Vinterviken på den sidan av Essingen eller på andra sidan? Vi kan ju ta oss direkt dit, för jag vet faktiskt inte hur pass istäckt det är, va? Alltså, den är på sjön upp. Det här får man vara lite alert på sen när det blir mörkt. Patrik, säg hej till kameran nu. Kommer en app. Yes, yes. Det här är väl alltså inte schysst. Det här är alltså stor Essingen till höger. Här är det lite stora flak där jag är nu. Kan hålla lite till vänster där, bra. Yeah. Thank you for watching. If you enjoyed this video, please like and subscribe. Stay safe out there and happy paddles.